I den här videon så ska jag visa dig mitt största innehav ibland mina aktier. Sinch. Värdet på mina Sinch-aktier är nu uppe i över 200 000 kronor. Och om jag skulle sälja mina aktier just nu så hade jag gjort en vinst om drygt 150 000 kronor eller 216%. Kommer jag sälja mina Sinch-aktier? Nej! I den här videon så vill jag berätta varför jag inte tänker sälja mina aktier i Sinch och hur du ska tänka ifall du har en aktie som har gått ganska bra och ifall du funderar på att sälja. Det är väldigt vanligt att man säljer sina aktier för tidigt när man håller på och köper och säljer med aktier. Det är nämligen så att de allra flesta nybörjarna, de säljer sina aktier för tidigt och sen så tittar man tillbaks efter ett år eller något sånt och så tänker man: åh tjena, här har jag gått miste om mycket pengar. Mitt namn är Marcus Lindblad och det är jag som driver Spara Cash, där jag vill lära dig spara i aktier, fonder och mycket annat. Men nog om mig, för nu ska vi hoppa in på varför du inte ska sälja dina aktier. Eller hur du ska tänka ifall det är så att du tänker och du kanske vill sälja dina aktier. Så här är det, att de allra flesta nybörjarna, de gör misstaget att de säljer sina aktier för tidigt. Och jag har gjort precis samma sak nämligen. Jag tittade tillbaks på min aktiehistorik och då hittade jag Fortnox. Jag sålde mina Fortnox-aktier december 2019 för 26 000 kronor. Hade jag inte sålt dem så hade de idag varit värda 87 000 kronor. Alltså, jag sålde dem för 26 000, idag hade de varit värda 87 000 kronor. Och det här är ett otroligt vanligt misstag som inte bara nybörjare gör, utan även proffs, folk som har suttit och handlat på börsen i 20 års tid. De gör samma saker. Har du gjort samma sak? Har du sålt någonting för tidigt? En aktie, en bil, en tavla, Pokémon-kort, vad som? Skriv en kommentar här nedanför. Och jag tror att det vanligaste problemet är att man tror att den här aktien har gått upp så pass mycket att den kommer sluta gå upp. Men det är så vanligt att det bara fortsätter upp och upp och upp. Och man tror att man har prickat toppen fast man inte har det. Så jag tänker att vi ska gå igenom lite taktiska grejer som du kan använda dig av ifall det är så att du faktiskt överväger att sälja. Tips nummer 1, och det är att du säljer avkastningen, alltså det som du har gått plus, alltså din vinst. Sälj bara den så har du kvar din grundinvestering. Men då har du i alla fall säkrat vinsten, så det du kan förlora som mest, det är din grundinvestering som du först gick in med. Tips nummer 2, det är att du säljer din grundinvestering och sen låter du vinsten i den här aktien ligga kvar. Och då gör du ju så att då säkrar du ju upp det som du faktiskt har gått in och investerat med från början. Placera de pengarna någon annanstans, men låt vinsten ligga kvar. Så är det så att aktien fortsätter att gå upp, då är det ju bara gratis pengar om man säger så. Alltså det är din vinst som får fortsätta rida med ifall det fortsätter upp. Tips nummer 3, det är att du kan sälja hälften av din investering. Alltså om du har gått in med 10 000 kronor, ja, sälj av hälften. Då säljer du inte bort allt, så att ifall det fortsätter gå upp så är du fortfarande med på tåget. Men du minskar ju din eventuella vinst då i sådana fall. Men då har du säkrat upp lite pengar. Tips nummer 4, det är att du inte ska sälja allt på en gång. Ifall det är så att du har en aktie som har gått ganska bra, som i mitt fall där Sinch är värt typ 200 000. Det är inte så smart ifall jag säljer allt på en gång, utan jag kan gå ut med lite åt gången. Typ som jag sa i tidigare tipset, kanske sälja hälften eller kanske fördela upp det i kanske 4 olika försäljningar så att man inte gör allting på en gång. Det kommer kosta lite mer i courtage, men ifall det är så att det fortsätter upp så har du ju sålt lite dyrare och får lite mer vinst med tiden också. Tips nummer 5, det är ju att sälj inte dina aktier. Du kanske är övertygad om att företaget kommer att gå bra. Eller du kanske har fel helt enkelt. Varför ska du sälja?
Fundera verkligen på om det är rätt att sälja, för i de allra flesta fallen så är det bara kortsiktigt brus, att det händer någonting som virus i samhället eller vad som gör att du blir tveksam på din investering. Men det är så att ganska ofta så har man faktiskt fel och kanske bör ligga kvar. Alright, men jag har ju lovat dig, jag ska berätta varför jag inte tänker sälja mina aktier i Sinch. Och så här är det, från början så var det så att jag hörde om företaget Sinch först i podden Market Makers, tror jag att det var. Och sen så började jag göra lite research, jag började kolla på de här presentationerna från vdn ifrån Sinch. Och jag fick en jäkligt bra känsla. That means that we on average touch every single mobile phone on the planet on average 14 times per year. Och jag tyckte att aktien handlades väldigt starkt och från början så gick jag in ganska tungt. Och det är därför som jag sålde av lite kort därefter. För att jag tyckte att jag var lite för tung i den här aktien ifall det skulle vara så att det gick ner helt plötsligt. Men sen så började jag läsa på lite mer och fick en bättre och bättre känsla över företaget. Vad jag gillar med Sinch är att de har sedan dag ett alltid varit lönsamma. De har alltid gjort vinst. De 3 främsta anledningarna till varför jag inte säljer mina aktier i Sinch just nu, det är nummer 1, så vet jag att Softbank, ett stort japanskt investeringsfond typ, har investerat väldigt mycket pengar i Sinch. Och de kommer använda de här pengarna till förvärv och liknande, och jag tror på dem som ägare i det här företaget. Nummer 2, det är att de kommer göra en aktiesplit snart, vilket betyder att priset på Sinch aktier är ganska högt. Och det här har ingenting med värdering att göra, utan det är bara att det kostar ganska mycket att köpa en aktie i Sinch. Och de kommer lösa det här genom en sån här aktiesplit, vilket betyder att man får fler aktier. Och det här har egentligen ingen påverkan direkt på företaget, men psykologiskt sett så är det så att du och jag gillar att köpa aktier som inte kostar så mycket. För att det blir ju lättare för oss att köpa aktierna. Och jag tror att det kan ha en teknisk påverkan på aktierna, vilket kan göra att fler småsparare som du och jag kommer vilja köpa aktier i Sinch när det är lite lättare att kunna handla dem. För då kommer den gå ifrån, säg att den kostar 1700 kronor nu, så kommer den kosta 170 kronor sen. Vilket kommer göra det mycket lättare att köpa fler aktier i Sinch. Det tror jag kan leda till att priset kommer fortsätta att gå upp på Sinch. Och den tredje anledningen, det är huvudkonkurrenten Twilio. Twilio är ett amerikanskt företag som är just nu värt drygt 6 gånger större, eller 6 gånger mer än vad Sinch är värda. Och jag tycker att det finns liksom ett gap här som Sinch kan liksom fylla som en bra konkurrent till Twilio. Eller så kanske någon vill köpa upp Sinch eller vice versa. Jag tror i alla fall att Sinch har mycket att ta ikapp hos Twilio. Men jag gillar helt enkelt att äga företag som växer ganska snabbt, vilket Sinch gör. De ökar tillväxten och köper upp nya företag och sköter sin business galant. Och jag gillar sådana företag och aktier för den delen som har ett bra momentum. Kursen fortsätter att tryckas uppåt, fler handlar och investerare kommer in. Men det känns positivt i mina öron i alla fall. Jag litar på min magkänsla helt enkelt och det känns bra. Men det här är inga köpråd, utan det här är mina åsikter. Tänk på ifall det är så att du funderar på att köpa aktien. Den har gått upp otroligt mycket och den kan lika gärna gå ner 20% på en vecka. Så ta det försiktigt. Ta inte vad jag säger som några råd. Och det absolut viktigaste som jag vill att du ska ta med dig från den här videon, det är att försök hålla dig borta ifrån säljknappen när du håller på med aktier. Håll dig undan den för att du ska vara långsiktig och det är då du tjänar pengar. Jag har inte sålt någonting inom aktier nu på drygt 1,5 år tror jag. Och det har gått så fantastiskt mycket bättre när jag bara köper istället för att sitta och byta aktie till aktie fram och tillbaks. Dels så bränner du ganska mycket courtage, det kostar mer i avgifter och sen så kanske du stannar utanför marknaden och går miste om att andra företag går upp. Det är bättre att du satsar på att försöka tjäna mer pengar, spara mer pengar och investera mer pengar istället för att byta från den ena aktien till den andra. Det kostar dig en massa avgifter och du går miste om avkastning och förmodligen så gör du bara fel. Det är bättre att investera, låt dem ligga, låt vinnarna gå upp och ta det chill. Var inte så hetsig, ta det lugnt, ta det launa. Men hoppas att du fick några bra tips i den här videon. Tack så mycket för att du har kollat. Och
Shit, nu är vi 17 000 prenumeranter på YouTube. Fan vad grymt. Jag hoppas att du har det asgött. Ta hand om dig. Vi ses. Ciao. This video is brought to you by Swedish Tap Water. The juice of love. The juice of life. The juice of heaven. Heaven's juice. Himmelsjuice.